Jag tror att I have seen. Har något extra som andra frigörelser inte har i att vi förväntar att det ska börja med enskilda människor. Att om enskilda människor förvandlar sig, eller låter Gud förvandla dem, då börjar saker och ting hända. Och när vi har ledning och försöker att leva efter de fyra absoluterna och är villig att låta Gud visa oss vägen och leda oss, då är det något extra från dem som bara går in för att förhandla för frid, men utan att de personer de arbetar med som ska göra det blir annorlunda själv. Och det är jätteviktigt. Man ser yngre i Somalia. De som går tillbaka, de har inte ändrat sig när de var utomlands under kriget. De har fortfarande hat mot tanerna. Och om vi inte hjälper dem finna frid här i Sverige, om vi gör det, då har de något att ge när de kommer tillbaka. Och det är den som jag ser lite annorlunda med IFC. Vi ger inte bara mat till Somalia. Vi hjälper folk bli annorlunda så att de kan göra det själv. Och jag tycker här i Sverige att vi har fantastiska medarbetare nu, men frågan är, kommer de gå tillräckligt djupt med människan så att människan blir förvandlad? För om de blir det, då kommer arbetet att växa och sprida sig. Men om det är bara något vi gör, då kommer de tappa bort det efter ett tag. För mig, när jag kom till Sverige kände jag att om IFC inte fanns, vad skulle det betyda för mig om det inte fanns en rörelse? För mig betyder det ingenting om IFC inte fanns. För jag skulle fortfarande ha ledning, jag skulle fortfarande tro på Gud och jag skulle fortfarande försöka leva ut den tron. Så det är den som var den för sig. Det är den här arbetet som vi pratar om, att ta den personliga till det globala. Men jag tror att det finns en framtid i Sverige. Men det beror på om vi håller fast vid våra rötter samtidigt som vi utvecklar.